Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal här på YouTubes. Ja du, vad har hänt här? Ingenting. Inte i huset i alla fall. Jag såg att det var natt nu, jag ska vi gå och sussa lite. Jag håller på här borta i min lilla by. Och idag ska det hända spännande grejer. I förra avsnittet så lovade jag bland annat då att jag skulle titta i den här Runic Dungeons-grejsmojsen. Ja, nu ser ni ju redan vad som har varit här. Men i alla fall, och man kunde åka genom väggarna med Staff of Traveling, vilket var väldigt coolt. Så jag har varit och kikat lite i förväg. Jag hittade en förbyggd Wither-boss. Så det är så här, kroppen och huvudarna finns där liksom. Så jag ska kunna få två Withers egentligen. Två stjärnor ska jag kunna spåna fram. Om jag går tillbaka och snor grejerna. Men jag tänkte visa lite vad jag har gjort här. Vi ska ta Runic Dungeons en helt annan gång. För att idag ska vi hålla på med Immersive Engineering i min nya fabrik här uppe. Här är då en trädfarm som tydligen inte funkar längre. Jag vet inte varför jag loggade in idag och den var full och så. Men den får ingen ström i sig. Här uppe finns det inte heller någon ström. Finns det någon ström här? Nej. Nej. Och då undrar jag vad som är felet. Och jag fattar inte. Först då hundrar den här. Den skickar liksom inte ut något. Skulle det vara så enkelt som att man ska kunna ta bort den där tråden med satrit igen? Ifall det är en sån där bugg bara. Nu hör jag inte. Har jag inte den där saxen här. Så här ser det ut här inne i alla fall. Jag kan gå igenom lite när jag ändå är här inne. Här står ju den här crushen jag byggde i förra avsnittet. Jag kopplar in den med el här till min elgeneration där borta. Generator heter det. Så här sätter man på off. Här är off. Och på av. Off. Nu är den på. Och nu är den av. Nu är den på. Slänger man i grejer här uppe. Då ska den börja arbeta. Så. Den här krossar ores. Och skickar ut pulveriserad ore. Jag tror den ska ha full el där också. Ja. Så det här är en elgenerator. Det är ju sån här... Thermo någonting. Nu har jag fortfarande texter uppe. Jag ser inte vad det står. Thermo någonting generator. Och jag kan inte se vad som finns där under heller. Men det är samma setup som jag har bort hos mig i alla fall. Nere vid min kobbelgenerator. Så det är jo men det är ju sån här skitsamma, jag kan inte ihåg vad det heter. Vi kan titta på det snart. Här inne tänkte jag börja göra lite biodiesel. Och det går till så här då. Biodiesel står där green power. Och vad ska jag biodiesel till? Det är för att jag vill börja använda min borr bland annat. Jag har gjort en borr sedan långt tillbaka. Flera, alltså det var typ, måste vi ha varit i januari någonstans. Jag gjorde en borr till Immersive Engineering. Men jag har inte fattat hur man får igång den. Och nu vet jag hur man gör det, för man ska göra biodiesel. Så först behöver jag då en sån här, vad heter den? Industrial squeezer. Så i den squeezar man... bland annat då såna industrial hemp seeds som jag faktiskt har gjort en farm på där nere. Så jag har massa såna hemp seeds. Man får mest ut av det helt enkelt. Man kan ta med pumpkin och seeds också tydligen. Det är ju skitbra för jag har ju seeds faktiskt. Så man behöver också en fermenter. Och i den fermenten där ska man fermentera de här, någon av de här. Då tänkte jag sugarcane så är bra, för jag kan ju få en enkel sugarcane-farm med Ancient Warfare-farmen. Så när man fått de två, då får man fluids, vad heter det? Flöde. Smältgrejer. Som man ska sätta in i en sån här. Som heter refinery, kanske? Ja, det kan det kanske vara. Så inputtar man de två fluidsarna i en refinery så får man biodiesel. Och den biodieseln den kan man då ladda in i till exempel borren eller om man vill ha det till att bränna med eller vad man nu vill göra. Så det tänkte jag vi skulle göra idag. Men jag måste bara se här. Var jag, just det, jag ska hämta saxen här uppe. Jag tror jag hade... Där. Jag ska se ifall det är sån där vanlig så här, starta om servern-bugg. Klick. Nej, så ramlar den igenom där. Ätens! Plöpp! Ni hörde kanske att jag fortfarande är väldigt sjuk i munnen. Och huvudet. Så kan det gå. Så, fick vi el nu? Nej. Varför får vi inte el? Det är ju jättekonstigt. Det går el in i den. Blir det någon sorts overload för att jag satt... Fast nu hugger den ju. Nu får den ju el här.
Märkligt. Skitsamma, säger jag då. Vi låter det vara så. Men det flyger ut en massa, så jag satt en sån här som inte fungerar något vidare. Vakuum hoppa, jag får ändra på den här setupen en dag. Vad ska vi börja med då? Vi ska göra en av maskinerna. Just det, jag såg något annat coolt som jag ville göra också. En railgun. Jag vet inte ifall den är ny i den här uppdateringen. Sen fast en chemical thrower som jag inte alls vet vad det är heller. Men båda ser skitcoola ut. Railgun. Jag har inte visat det här för er som har kollat på mina videos, men i en livestream så gjorde jag den här revolvern. Som ser så jävla cool ut. Så railgunen borde ju vara liknande, fast den gick på el. Den här gör man skott till. Puff! Jättefjant. Och man laddar den genom att man... Nej, just det, då gjorde man ju en... Jag kommer inte ihåg. Jag kommer inte ihåg hur man laddar om den faktiskt. Jaja, skitsamma. Den är cool i alla fall. Så. Så kolla i boken. Så gå in här så vi inte blir sprängda av en creeper. I Ashlet! Då ska vi göra... mining drill var jag inne på. Och sen gick jag in på biodiesel där. Så. Nej. Biodiesel tryckte jag på. Så. Ja, industrial squeezer ska vi i alla fall. Och då ska vi ha... först att lagra med en sån här som heter Light Engineering Block. Undrar om jag... Jag tror till och med jag har... Kanske här nere. Men jag hade ett par sen innan. 21. Krävdes på den här då. 19. Ja, men det funkar ju perfekt. Så det enda vi behöver göra är själva industrial squeezer-blocken. Och var sätter jag den här då? Jag vill ju ha lite mellanrum med de här. Men jag tänkte om man... Om man kör alla på rad här egentligen. Det ska vara 3x3. Nej! Så vi kör så där då. Det blir skitbra. Så tar vi bort där. Så nu ska jag göra industrial squeezer blocken. Men då tänkte jag så här att ni ska inte få vara med på det, för det är så tråkigt att se när jag craftar grejer. Industrial squeezer 8. Industrial squeezer. Lite järn och grön pulver och så. Det har jag faktiskt. Så jag tar och pausar lite. Och när jag är tillbaka så har jag såna. 8 såna industrial squeezer block. Okej, vi ses snart. Jag kan ju visa nu när jag ändå är nere i min lilla vrå här hur setupen såg ut med elen. Så heter den. Och så heter den. Så. Och så sätter man dem bredvid varandra så skapar den el därifrån då. Ja, nu ska jag göra min lilla squeezer. Ta-da! Industrial squeezer. Det var inte så svårt. Det var lite pistons och lite skit här. Så att jag ska ha... Jag tar 10 sådana. Jag behöver inte 10, tror jag. Men det är bra att ha. Ska vi se om vi ska lägga tillbaka lite pistons där. Vi kan lägga kaktus där också. Sådär, det är sånt där och... Ja, just det. Jag gjorde fluid pipe också. Vilket jag nog kommer att behöva. Så! Nu ska vi bara tillbaka dit och hamra lite på den här squeezen. Trycker lite el och så också. Vi ska behöva äta snart. Man förlorar jättemycket mat på det där. Här! Här har vi det! Så, 1, 2, 3, 1, 2, 3 och 1, 2, 3 och sen ska vi bara hamra! Puff! Nej. Nej, var det något mer? Det var något mer jag missat. Bygger upp så, och så squeezer. Ah, det ska vara i mitten också! Ha, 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 ha! Så. Nej. Jo. Så då. Så! Nu har vi en squeezer. Då har vi outputen där. Elbusset där. Tar vi MV Wire och den. Ska bara connecta lite här. Och nu ska jag ta en ny lina. Och köra över därifrån. Eller om vi ska ta... Känns som att man förlorar jättemycket. Nu måste jag akta mig så jag inte dör den här. Känns som att man förlorar jättemycket el. Och att man drar från samma lina. Men kanske man inte gör. Ja, nu håller den här på att fylla upp el i alla fall. Ja, det är output från alla håll, typ. Hur fungerar den här, då? Jag ska lägga...
jättekola maskiner. Jag tycker om de här som fan. då ska vi squeezer. Vi skulle ha, just det, hemp seeds. Då ska jag bara lägga av mig lite grejer här. Vi gör så där. Så, hade jag en hel hammer där. Att den hade tagit så här, det är för att jag har klämt såna här plattor. Jag hade den andra. Men nu har vi ju hemp seeds här borta. Så där. Ja, det räcker. Det var gott och väl. Där. Nu ska du få äta lilla maskinen. Ska vi se vad du tycker om det här då. Och då får jag... Där! Plant oil! Nice! Finns det någon sorts input på den här? Det jag kan inputta? Det måste jag lägga i hela tiden. Kanske står i boken. Power is input at top or bottom. Fluids are output. Okej. Okay. Så jag har ingen input till själva seedsen och får lägga in manuellt. Men då ska vi köra ut... Undrar om det kommer flöda ut den här på golvet nu. Nej, den är igensatt där. Bra. Jag tror att det är så här enkelt. Man kör in den där. Och sen ska vi göra nästa maskin. Som var... En sån här, ja. För att göra etanol is gained by fermenting sugarcane or fruit. Okej, nu ska vi etanol. Och då är det light engineering block och fermenter. Kommer inte jag ihåg riktigt hur man gjorde engineering blocks. Där. Ja, okej. Det var inte så svårt. Kan vi ta de där som jag hade. Järn och sen skulle vi ha... Nu ska ni få vara med här. Så ni ser att jag inte fuskar. Vilket jag inte tror att ni tror att jag gör i alla fall, men... Så, fermenter. Pistons hade vi ju... Här någonstans, va? Eller var det här? Där är 15, men... Det måste finnas i den här också, ja. Där uppe. Bra skit! Och sen var det lapis. Ja, det har vi tur att jag har mycket av också. Och sen var det där och järn som jag på mig. Så. Jag är bara sådär då. Så tar vi 8. Eller 10. Är det samma 3x3? Och i mitten eller sådär. Men då är det ju... Ja, då räcker det med 8 sådana. Då är det light engineering block vi ska göra. Jag ska visa här uppe. Jag kom på att jag har inte visat den. Här är bordet där jag har gjort min lilla borr. Och borren har jag i min väska. Där. Mining drill. Senast jag gjorde det så här så kraschade det. Så... Ah! Det funkar. Då har jag en iron drill head. Jag skulle göra steel drill head till den här. Ja. Sen kan man uppgradera den här på olika grejer. Det finns ju... vad heter mod? Jag tar bort det. Immersive engineering. Så. De här. Shader. Jag tror att det är ett typ av skin man sätter på. Can be applied to mining drill, ja. Det finns de heter olika. Stormflower. Mass fusion. Däremot vet jag inte hur man gör de här. Så man kanske måste hitta... En sån här. Arc Furnace Electrodes. Nej. Ah, ja, jag får googla på hur man gör sån här. För det är inte svårare än så egentligen. Det här vet jag inte vad det är. Common Shader Grab Bag. Grab Bag. jag skulle vilja behöva göra en sån här plattmaskin sen också. För att det tar ju på... När jag ska göra med hammaren så lägger man ihop hammaren och till exempel en järningott. Så får man en sån här järnplatta. Men gör jag en maskin, då kan jag ha en som i Tinker's Construct. Så kan jag ha en sån istället. Som plattar åt mig. Men i alla fall, den här måste jag fylla med bränsle. Så det där jag håller på med nu. Så nu har vi dem. Då ska vi göra light engineering block. Och det var koppar, ingots och såna där. Ja, men det hade ju allting på mig. Så vi gör 18. Ja, men det måste räcka 18, va? Eller?
Så det är 8. Jo, det kanske är precis så det räcker. Jag har den bredvid här. Då antar jag att då kommer den ha... Nej! Jag ska inte ha input till den, utan jag ska ha... Men då måste den vara på sidan här, så. Sätter vi så här då. Så får vi köra output härifrån. Och... Men man kan köra på sidan här också då. De får inte sitta ihop, antar jag. Ah, ja. Så där va. Nej, en fattas. Har jag ingen över? Oh. Nice. Där hade jag riktigt tur. Och sen hammaren som jag lagt av med, just det. Spluff. Så, i den här ska jag lägga in sugarcanes. Nu hostar Kim bakgrunden. Hej Kim! Hej! Kim är sjuk! Ja. Kim hostar och slämmar. Hon hostar och slämmar. Hon heter inte Emma. För balla trasarna på en sån. Undra om man ska sätta en sån här i taket här. Jag älskar de här kablarna. Kanske ska dra kabel från den. Eller den. Man får inte ramla i den här. Det är farligt. Schwepp. Kan jag sätta ut den till från här ens? Det vet jag inte. Jo. Är ni kopplade till alla nu? Vadå som fan? Så där. Nu har du el. Jag kanske borde ha en till generator längre fram. Ah, ja. Då kör vi ut härifrån. Och nej, jag kan ju bara köra därifrån. Så bygger vi maskinen här. Den sista delen. Som är en sån här. En refinery. Kan det heta så? Då behöver jag, oh shit, här är light och heavy engineering block. Sheet metal block. Det är när man satt ihop metall i 9, tror jag, eller? Nej, vi får se. Steel scaffolding. Hur som helst, jag ska ta och pausa lite igen, för att det här vill ni inte se. Det är så, jag tror att ni tycker att det är tråkigt i alla fall när jag håller på att crafta grejer. Ni vill ju se liksom när det blir till, när det magiska händer. Så jag är strax tillbaka. Så där, nu har jag oj, jäklar. Slog ner en blickställning. Woo! Bra att jag fick med det på film. Nu har jag satt dit sådana här. Jag blir helt avtrubbad. Reed Farm. Som ska börja producera reed åt mig här. Och jag tror... Jo, men visst kan jag så här. Sätta in vatten här. Så kommer den plantera bakom där också. Precis. Så se. Finner ut hela skiten här. Shit, nu skulle jag verkligen ha en sån där lightning rod. Det vore coolt. Det finns en maskin i Immersive Engineering som samlar el och det blåser ner en blixt i den. Och den liksom, den leder ner blixten i den. Det skulle jag haft. Vad jag planerar att göra här inne kanske ni undrar också. Ja, det finns ju DecoCraft heter den. Jag ska börja, jag kan hjälpa Kim i och för sig till det. Men jag ska möblera här. Det ska bli fint i min lilla stuga. Då kan man sätta upp lite väggar och självklart inte ha det här fula taket, utan man sätter ju block här istället. Så kan vi ha sovrum och kök och lite annat möjligt. Att jag börjar spela in nu, jag tyckte det var så mysigt. Det här med blixt. Sen vill jag visa Reed Farm också. Nu ska jag göra lightning ring och allt det här. Okej, vi ses snart. Ja, men då så, då tror jag har fått allting här. Som man säger uppe i Norrland. Varför har jag en stil på mig? Jätteonödigt. Där. Så. Elektro behöver jag inte heller. Ja, jag kan ha resten på mig. Det blir skitbra. Nu har jag då allt som behövs, tror jag. Och ska vi titta här borta. Hur stort omfång jag behöver här. Men jag tror det borde ju räcka det gott och väl. Vi har 5 stycken på bredden och 3 på längden. Tvärtom heter det. Så vi börjar nerifrån. Det är alltså... Nej, jag vill inte se. Stopp. Så. Nu, tack. Så. Då ska det vara heavy engineering.
Vi börjar med de här, tror jag. Ska det vara... Vi ska se, de var fem. Så vi kör härifrån. En, två, tre, fyra, fem. Precis. Så... Två där. Så där då. Om inte ska ha mer sådana. Inte just nu. Sen ska det vara ett kors med såna här. Och sen heavy där och heavy där. Så går vi upp. Och då ska det vara de där sheetsen där. På där. Jag tycker det är kul att de gör så här värsta superduper. Bara för att göra en maskin liksom. Istället för att man craftar den så gör man liksom, man craftar den på riktigt. Då ska det vara hål där. Och sen ännu mer sådana där. Här ska bli intressant. Det finns en grävmaskin i det också. Som ska vara riktigt jäkla OP. Så det ser jag fram emot. Nu är det klart, tror jag. Shit. Hammare! Ta den trasiga hammaren, för den är mycket coolare! Puff! Men kom igen då. Där. Nice! Så har vi output den nere. Vart är el-input då? På den framsidan. Där är el-input. Så. Då behöver jag trycka in... med pump... fluid pipe heter det. Då kör vi en fluid pipe här. Så. Så kör vi en fluid pipe där. Och sen ska vi el till den här. Nu kör den in plant oil. Och här ska det komma in en till olja. Och här kommer väl slutprodukten då. Och då antar jag att då kan man ta ut det med hinkar också om man vill. Eller hur man nu ska göra. Jo, vi ska koppla in den där också. Ta den och den. Vart var el där? Var el? YOLO. Så. Får du igen nu. Nu får du el. Jag skulle haft en separat strömkälla kanske. Men den får pumpa upp lite mer el så länge. Nu behöver jag ju bara sugar canes. Vilket det borde ha producerat lite här ute. Nu har det kanske inte växt så jättemycket än. Varför tog den för? Jag får ta dem så länge. 6 stycken sugar canes. Jag har väl grejer som man kan trycka in också. Jag ska se i boken vad man kunde ha mer. För jag kanske har ett så här. Seeds gick ju. Och kör in i den. Så gå och hämta seeds. Gick det med äpple? Det gjorde det också, ja. Har inte jag 1 000 miljarder äpplen i äppelmaskinen här? Jag har ju suttat ut en hel del, för jag tror inte det behövdes, men... Åh, fej, fem. Okej, så alla frukter, liksom... kan man lägga i den här. Men jag ska hämta seeds. Då ska man nu kunna skapa lite biodiesel. Seeds har jag här. Oj, har inte så mycket plats. Ätens. Bananers. Here I come to save the day. Nej. Det var inte sitt sen. Vad var det då? Vad var det den då? Sugar canes. Melon. Wheat. Wheat har ju i och för sig en hel del av. Seeds skulle vara den här. Fast den här är ju full. Med seeds. Tittar igen vad jag har. Men jag hade sagt wheat har jag ju. Det var det att allt mitt wheat går in till hamburgermaskinen. Hon höll på just nu också. Går det med... Nej, det kan ju inte gå med bönor va? Måste testa. För det är ju också en sorts frukt. Oj, här borta. Det är så mycket teleporter överallt.
Nej. Shit också. Så wheat skulle man kunna ha, men då kunde man ha en wheat farm här nere också. Som håller på. Ja, det där. Ska se ifall det skapas någonting nu. Här har vi biodiesel. Och hur får jag då ur biodieseln? The drill runs off of biodiesel and can be refilled directly in the refinery. Ha. The drill head determines the base mining level speed and size. Ja, det är därför jag vill ha en sån här. För att den här tar obsidian. Attack damage 7, mining speed 10. Vad är jag på den här då? Det kanske inte står. Så då laddar jag den där då kanske. Kan det vara. Hade jag borren? Nej, borren har jag inte på mig. Men jag kanske ska göra sån där steel drill. För så svårt kan det inte vara. Det är en massa stålblock bara. Typ två stålblock som jag trodde man gjorde så. Gör man det så här då? Nej. Block of steel. Och sen när det kommer till immersive engineering. Jo, steel ingot. Fast det var fel ingot säkert det. För det här har blivit railcraft när jag lägger in den där. Skitbulle! Hur jag somnar då? Måste jag ha någon så här blockskapad grej eller? Steel block. Nej, det går inte att göra steel block med railcraft steel. Men jag kanske har lite här. Det här var ju riktigt fail. Här har jag block of steel, nice. Det funktionerar. Steel drill head. Så det är bara stål, så ja. Då gör vi där då, så sätter vi stål. Så svårt var det. Så tar vi bort det där huvudet och sätter lite där istället. Så tar vi med oss borren. Här kan jag sutta. Vi ser om man kan fylla den här nu. Det ser coolt ut. Kablar och lite tomt. Lite väl tomt. Pelare skulle man ha. Fan coolt. Jättestora mäktiga pelare. Vart trycker jag in dig då? Där uppe. Nu är den fylld. Okej. Okay. Ska vi testa den här skiten? Tar och gräver ner oss någonstans. Ska bara sussa lite där, tror jag. Så att det får någonting i huvudet. Så! Gå lite längre bort i ett jättestort fult hål. Typ här. Där! Så här fortgår min vanliga. Och den kan även gräva såna här hål. Men den tar ju mana. Nu ska vi testa drillen. Ah, den kör också så här tre. Titta där, vad smidigt. Hur mycket fuel? Nej, den drar inte så mycket fuel. Och den kan köra obsidianblock och allting. Jag skulle vilja ha haft lite ljud i den här. Den var ganska bra. Det här skulle jag verkligen rekommendera, den här borren. När man kör immersive engineering. Kol. Alltid blir det fint att ha kol. Sådär. Nu ska jag ta och göra något helt annat. Så vi får ses i nästa avsnitt. Vill ni veta när det kommer troligtvis i övermorgon. Men vill ni se mitt schema så finns det i videobeskrivningen. Och jag skulle uppskatta ifall ni tummar upp den här videon också. Och skriv en liten kommentar också.
om vad ni skulle vilja se. Nu håller jag på med immersive engineering i den här byn. Jag tycker det börjar bli riktigt coolt faktiskt. Jag har ett hus där, jag har en fabrik. Jag skulle vilja ha en jättestor skylt här i och för sig. Det kanske man kan skriva snyggt med såna här wedges och sånt skit i carpenters blocks. Ja. Återstår att se. Vi kommer ses imorgon i alla fall i en helt annan video. Så ni får det så bra. Bye bye.